Låten fem årig man på en chans även han att få visa en kräsen publik vad han kan. Han är inte så stor än och det är jag tro, men då är det förstås utan strumpor och skor. Ge mig fyra minuter och 20 ampere ska ni se att jag är inom kort populär. Inom fyra minuter har jag uppnått mitt mål, jag har blivit den nya idol. Han har köpt en sån där Rolling Stones mackapär och mot Svensktoppens höjder han hoppas det bär. Köp en skiva av honom, det råder jag dig, för då får du en konstnärlig värdefull grej. Ge mig fyra minuter och 20 ampere ska ni se att jag är inom kort populär. Inom fyra minuter har jag uppnått mitt mål, jag har blivit en nya idol. Ska man komma varje chans, man får skaffa sig PR och skrikande fans. Ska man slå sig på pop, får man träna sin kropp med att hoppa och sparka och aldrig ge upp. Ge mig fyra minuter och 20 ampere ska ni se att jag är inom kort populär. Inom fyra minuter har jag uppnått mitt. Böjas i tider som kroket ska bli, ja det ospråket ligger det mycket ut i. Han har skaffat sig stil och en egen profil, och om 13 år så ska han ta körkort på bil. Ge mig fyra minuter och 20 ampere ska ni se att jag inom kort populär. Inom fyra minuter har jag populär. Inom fyra minuter har jag uppnått mitt mål, jag har